Kanske är det som så att du börjar ana att eh, man brukar vilja dela upp program. Man brukar vilja ha olika delar av av program i olika så kallade funktioner där varje funktion är någon som är ansvarig för att göra en viss specifik sak. Än så länge så har vi ju kört alla program i en stor Static Void Main-funktion men såklart är det då väldigt, väldigt praktiskt att kunna dela upp programmet i funktioner och varje funktion blir då ansvarig för att göra en specifik sak. Vi ska börja med att göra en funktion som helt enkelt bara fortsätter exekveringen någon annanstans i programmet. Jag gör som så att jag tar och säger console.writeline och det jag säger är att nu ska vi anropa en funktion. Anropas en funktion. Så, nu ska jag anropa en funktion. Eh, för att anropa en funktion så ger jag helt enkelt namnet på funktionen. Jag säger bara namnet på funktionen. Den funktionen som vi skriver det här i heter Main. Main är en liten specialfunktion. Main är en funktion som berättar för c programmet var exekveringen ska börja någonstans. Jag kan göra med en annan funktion. Låt oss säga att jag kallar den för Say Hello kopierar det där namnet för att vara på den säkra sidan. Nu under funktionen Main, alltså måsvingen för Main-funktionen, är avslutad. Nu ska jag göra mig en ny funktion och det gör jag på det sättet genom att helt enkelt säga Static, Void och namnet på funktionen. Sådär. Jag anropar, jag säger jag berättar att nu anropar jag en funktion och säger hello och det händer då, jag kan göra sådär om det blir tydligare, det som händer är att när jag säger say hello så kommer den förvänta sig att jag har en funktion som heter Say Hello. Exekveringen kommer att leta efter funktionen som heter Say Hello. Här kan ju finnas massvis med funktioner. Det som händer är att jag letar efter en funktion som heter just Say Hello. Och den hoppar exekveringen till. I den här Say Hello så kan vi väl ta och bara skriva ut en massa text på skärmen. Eh, Rightline och eh, vi skriver ut eh, massvis med olika saker här. Flera rader med saker till och med tar vi och skriver ut. Vi kan väl börja med att skriva ut en massa sådana. Ännu fler sådana. Vi tar och skriver ut ännu fler sådana. Sådär och sen så skriver vi här eh, massa information. Namn. Christian. Ålder 51. Eh, yrke. Där, lärare. Och eh, civilstånd. Gift. Eh, spelar trombon. Nej, på den där. Så vi kommer till programmet här och det enda som händer är att vi säger en text och sen så anropar vi funktionen Say Hello. Say Hello då innebär det att exekveringen av programmet hoppar ifrån den där raden och ser att det finns en funktion som heter Say Hello och sätter igång och fortsätta exekveringen där. Så eftersom vi har det där namnet och det namnet matchas mot det där namnet så kommer exekveringen att hoppa helt enkelt ner och börja göra saker och ting där istället. Hela grejen med funktioner borde inte vara konstiga. Vad gör vi här uppe? Vi säger console.writeline, Nu anropas en funktion. Vi kan till exempel säga math.pow 11,2. Vad är det vi har där? Ett funktionsanrop. Så du har använt funktioner fast du kanske inte har tänkt på att du har använt funktioner. Så funktioner är faktiskt inget nytt. Vi ser vad som skrivs ut här. Jajamensan. Nu anropas en funktion och funktionen tar och skriver ut saker och ting. Nu blir utskriften i grönt. Det kan jag ändra om jag vill. Om jag till exempel säger här. Det var jag som hade lekt lite grann här. Konsol. Konsol, Konsol kan massa olika grejer. Bland annat så kan den sätta foreground color. Foreground-colorn kan vi väl säga color.white. Sparar det där och kör det. Milda makter, allt som var grönt förut skrivs nu ut i min vanliga gamla vita. Här var det, vanlig, eller här var det den här gröna texten. Och det jag sa nu var att jag vill ha det i vit text istället. Det här kan jag hålla på och leka med och naturligtvis sätta vilken konsolfärg jag vill. Jag kan till exempel säga som så här att just den ska skrivas ut i grönt. Låt oss säga att vi säger green på den där och sen hoppar vi tillbaka till white. White har vi där uppe. Så så sätter jag att strecket där och strecket där ska vara grönt och sen därefter så ska det vara vitt vet om att det blev fruktansvärt mycket att titta på nu men det som händer är att i alla fall på raden före vi skriver ut det saker med de här streckena så säger vi att streckena ska få konsolfärgen grön och vi skriver ut sträckorna. och efteråt så säger vi att konsolfärgen ska vara vit. Så det är där resten som skrivs över blir i vitt. Jättekul, jättekul. Det var inte alls det vi skulle titta på. Vi skulle titta på hur man anropar en funktion och hela grejen är att så länge vi berättar namnet på funktionen så kommer exekveringen helt enkelt att hoppa till den funktionen och på det sättet så gör vi en funktion i C-sharp. Tack!